Vi ska ännu repetera koordinatsystemet, eller hur man bestämmer var en sprite befinner sig på vår resultatruta. Då vi går uppåt neråt riktningen, så högst upp i kanten, så ska vi säga att y är lika med 200. Då vi går neråt så blir y 0 här någonstans. Och då vi går ännu lägre ner så har y blivit minus 200. Om vi rör oss i sidoriktningen så här är x minus 250. Här är x 0. Och här är x 250. Vill vi att spriten eller någonting annat ska befinna sig exakt här i mitten, så då ska vi skriva in x är lika med 0 och y är lika med 0. Om vi vill att spriten ska vara här i hörnet, så kan vi testa med x är minus 190 och y är lika med 120. Och på samma sätt vill vi ha spriten ända här i hörnet till höger, så då ska x bli 190 och y 120. Vi ska se hur det ser ut i praktiken. Här har jag gjort ett program där jag skriver att då vi klickar på gröna flaggan så glider vi på en sekunder till 190-120, alltså hit. Vi roterar 90 grader med sols och så glider vi till 190, men vi är ju redan där, men på y-axeln, alltså i högt lågt riktningen, så går vi från 120 till minus 120, alltså så här. Och då vi har kommit hit, så då hålls vi på y-axeln, hålls vi på minus 120, alltså här lågt ner, men på x så går vi till minus 190. Vi flyttar alltså hit, vänder 90 grader och återvänder till ursprungspositionen och roterar 90 grader igen. Vi ska se om det fungerar. Det fungerar precis som jag hade tänkt mig.